Solrosor är kanske de vackraste och maffigaste sommarblommorna som går att odla. Min första sommar här på Berghem har jag valt att odla solrosor i rosa och röda toner. Den här låga sorten heter Miss Mars. Och den höga, mörkt röda solrosen heter Moulin Rouge och är en av mina favoriter. Ibland ser solrosor skräpiga ut när de har stått i landet ett tag. Blommorna vissnar och ser hängiga ut. Och efter en tid syns inte fler nya vackra blommor. Visste du att solrosor kan blomma väldigt länge om du månar om dem lite extra? Generellt funkar det så här. När blommor blommat börjar växten producera frö, vilket är dens själva huvuduppgift. När fröer bildats tacklar växten av efterhand, den har fullgjort sitt syfte. Men om du tar bort den vissnande blomman utvecklas ju inget frö. Det blir istället en signal till blomman att sätta igång och genast växa fram fler blommor. Efterhand som mina blommor förlorar sin glans klipper jag alltså av dem vid fästet mot själva blomstängeln. Här syns redan nya små knoppar. Att ta bort vissnande sommarblommor kallas för deadheading på engelska och kan göras på allt ifrån solrosor till luktärtor, rosenskäror, blåklint, ringblommor och andra vanliga sommarblommor. Allt för att förlänga blomningstiden och hålla plantorna vackra under en större del av sommaren. Mina solrosor här på Berghem har blommat otroligt vackert från juni till början av oktober. Helt otroligt, genom att jag regelbundet klippt bort vissnande blommor.